Kära Max Nyman och välkomna med till... Och så kör vi tagning nummer två. Kära Max Nyman och välkomna till en ny video med Martin Bum! Hallå, det är jag som är Martin Bum. Hej, hej. Hej. Vi hade tänkt att köra Super Mario 64, men vi hade tänkt att göra en specifik challenge i Super Mario 64 som kallas... The Green Demon Challenge. Jag hade glömt av det faktiskt. Det var därför jag refererade dig. Men i alla fall, så The Green Demon Challenge går ut på att det finns olika banor i Super Mario 64 där det man kan få upp, eller det kan komma fram en power-up som ger dig ett extra liv helt enkelt. Men den följer efter dig långsamt, eller den följer efter dig ganska snabbt. Ja, jag tror den följer efter dig ungefär lika snabbt som du springer, så det är ju ganska svårt. Så meningen är att vi ska försöka aktivera den här power-upen så att den börjar följa efter oss. Men vi ska inte ta den. Det enda vi ska göra efter det är att vi ska försöka ta alla röda coins, vilket låser upp en stjärna, och så ska vi försöka ta stjärnan. Men eftersom det är svårt som fan att ta igen, så hade vi tänkt att göra så här istället, att vi får tre försök var på varje bana, så vi kommer skifta emellan oss helt enkelt. Och den rundan man kör som man fått mest coins på, den räknas efter. Så att helt enkelt, vi kanske inte får stjärna i någon av de här banorna, men vi räknar efter hur många röda coins vi får. Så om jag får 3 på en runda, jag får 2 på den andra och jag får 5 på den sista, då betyder det att 5 räknas. Ja, just det. Och sen, så, men då kan vi nästan köra med att man får 8 coins, då är det 8 poäng, men får du inte stjärnan, då är det fortfarande 8 coins, men får du stjärnan, då blir det 10 poäng, så blir det liksom extra grej liksom. Ja, just det, så kan jag, så att man, så man om man får en stjärna också så är man extra grym helt enkelt. Ja, okay. Din första tur på Bob-omb. Ja, jag glömde, jag var lite snabb där, jag var lite het på gröten och bara sprang direkt in på banan. Nej men, aj, det börjar bra. Ja, du dör ju redan i början. Alltså, jag vet inte om ni har kollat på Marcus när han speedrunnar på det här, och då liksom, kanske ni tror att alla är så bra på det här spelet. Men det är inte alla. Nej, du bevisar det nu. Ja, jag bevisar det nu. Så det här är trädet som har ett one-up i sig. Så när jag kommer klättra upp till toppen av det här så kommer den följa efter mig. Och då ska jag springa snabbt och få tag på alla röda coins. Och du vet vad alla röda coins är? Jag har ganska bra koll på vad alla röda coins är, annars klarar jag det. Där kommer den! Nu är det springer! Kör! Okej. Okay. Okay, där har du en, ja. En. Åh, där! Okej, det är en här med. Skit! Wow! Jag har två. Hur många har du? Du har två. Har du? Jag har noll, Åh, kolla den här där, den är jättenära mig. Oh my god. Okej, kör. Det är väldigt, väldigt tight om din. Den här är ju vidrig. Nej! Du tog det! Okej, det var försök ett. Ett försök, jag fick 2. Nu ska vi se, nu ska du visa vart skåpet ska stå här. Okej, jag ska inta den kan jag. Vi ska se om du är så bra på Super Mario 64 som du... Jag är inte van med den här kontrollen. Får man byta kontroll? Är det lagligt? Okej, du får byta kontroll. Okej, vad härligt! Jävla gud! Och det första han gör är att fuska. Du måste vara snabb nu. Nu gäller det snabb. Du måste få mer än 2 på första. Annars är det inte okej. Jag gissar att den kommer komma här någon gång. Den är där! Det var för nära. Och du har 2, då kan få, kom igen nu, ta 3, kom igen. Du kan klara 3. 3, 4. Oh my god. Jävlar, det var nära. Okej. Okay. Vi försöker med den här. Nej. Okej, nu kör igång. Nej. Nej. Alltså det är ju så nerve-wracking! Du fick den! Jag har två. Okej, vart är den? Den är där. Jag bara, den är skärmen! Nej, fel håll! Speedrun tricks! Vad håller du på med? Nej, jag kommer inte få den där. Nej! Eller menar jag? Okej, vi kör! Kom igen nu då. Visa dina skills. Nej.
Vart är den? Den är bakom dig. Tänk på att den är bakom dig. Den är jättenära. Åh, snyggt. Oh. Den är bakom mig. Ja, den är där någonstans. Vad gör du nu då? Vad gör du nu? Vad gör du nu för trick? Åh! Oh. Nej! Åh! Oh! Jag failade med tricket. Jag vill inte att race med honom för fan. Nej, jag råkade. Jag satt tryck om. Ah, fan. Det är mitt sista försök nu då på den här banan. Ditt tredje försök. Hette, tje, wow. Oh, speedrun, speedrun, tricks, speedrun, speedrun, tricks. Jag är Mario, jag är snabb. Jag tycker inte om Luigi, han är... Wow! Åh, oh, det var den! Åh! Oh. Den täcker hela skärmen! Åh! Oh. Nej, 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 nej! Åh! Oh. Ah, jag fick 3 i alla fall! Ja, ah, okej. Okay. Du redeemade dig själv lite grann. Ja, lite grann. 3, åh, oh, det var inte lätt alltså! Kom igen nu. Vi kör lite Martin Böhm-taktik här. Ja, jag hade ju värsta speedrun-grejen där förut. Åh! Oh. Nej! Åh, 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 åh! Du kan inte bara få en, det är ju pinsamt. Ja, det är fan pinsamt. Nej, vad fan, nej, du frågar den! Nej, det pausade! Ja, det pausade! Yes! Åh, så jävla tur! Oh my god. Snyggt, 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 snyggt. Ta mig då. Jag tror att det är. Oj, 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 oj. Kom igen. Kom igen nu då. Där. 4, 5. Åh! Oh my god, vilken ska du ta nu? Ohohoho! Ja du, ska du ner och ta den här? Men det är bara ingen återvändo där eller? Jo det! Oh. Oh. 6! Nej! Oh. Det var bombens fel! Nej, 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 nej! Okej, 6 stycken! Oh my god! Då ska du till Womp's Fortress. Okej, okay, du har den där ja, den där pålen är den som är. Den är det, och man ska längst upp på den. Ja, men vi kanske ska köra till stjärnan där inte Womp är bossen. Ja, just det. Aj. Jag vet inte så om du kan få alla röda coins nu. För du ska ju upp på de där små öarna med. No! Jag dog istället! Okej, okay, 2 var det. Hur fick du på den? Hur fan ska du någonstans? Jävla Sigur, vi ser ens jag om. Vad fan håller du på med? Sneaky, sneaky. Det där är sneaky. Okej, okay, kolla nu. Jag har en strategi här på hur man ska göra det här. Kan jag snor inte? Nej, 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 nej. Jag fick inte ens en. Okej, okay, det är inte värt att vara kvar på den här. Du kan få köra ditt nästa test direkt efter. Okej. Okay. Bara för att du... Bara för att jag var så dålig. Ja, jag vill ju komma upp på den där plattformen här, så det är där jag tänker att jag gör så, så. Nej, nej. Ja, men du fick inte just... Okej, du får köra din tredje direkt. Okej, jag kör min tredje direkt. Jag är inte säker på om du kan komma upp dig. Om du inte drar upp dig på... Ja, på, just det. Men då har du inte mycket tid på dig. Nej, så där tänkte jag. Kan jag göra så här då? Och så dör du också. Även om du hade klarat det här ändå för tid. Okej, så jag fick inga poäng på bana nummer 2. Inga poäng. Jag hade 2 poäng på den här banan. Snyggt. Oop. Nu fanns vi kör safe här. Okej, du har den där nere, men den tog du inte. Den tog jag inte, för den ville jag inte ha. Vart är den? Där! Oh! Den är jättenära ju! Oh! Nej, jag fick inte! Nej, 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 nej! Jag var inte rädd. Den måste ju komma någon gång, tänkte jag. Och så bara, där var den! Oh! Oh! Nej! Vi bara fick jag 2! 2 fick du, 2 fick du. Okej, okay, 2 igen. Ja, det är 2 igen. Okej, okay, sista försöket. Sista försöket, vi måste få mer än 2 nu. Där ja. Det där vill jag veta hur man gör. Nej! Ramlar du ner? Då måste du gå nerifrån och upp istället för uppifrån och ner. Oh, nej! Vad gör du nu? Nej, men jag har ingen vållampa ju! Nästa bana är den Cool Cool Mountain. Den här är svår. Den här är riktigt svår. Jag kan börja, så kan vi se. Kan vi visa vart skåpet ska stå. Den här är det, tror jag. Okej, vilken är den första red coinen jag ska ta? Det finns en precis vid kanten. Ja, det finns en där borta, va? Alltså typ... Ja, just mellan det. Här. Ja. Okej, kolla nu när jag gör det här. Ska vända mig dit. Åh, oh, nej! Det var ju där! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Jag märkte inte att det kom först!
Nej. Jag ska ge dig lite inspiration. Ja, ge mig lite inspiration. Hur du kan göra för att må bättre. Gör inte som jag gjorde bara. För det gick inget bra. Nej, jag planerar inte att göra så. Där har du en, ja. En. Det var en. Var det jag ska upp hit. Nej, du kan inte komma upp för den där backen. Varför kan jag inte det? Nej, jag kan där. Inte! Åh, nej! jag tänkte att vi var ett steg högre. Ja. Okej, jag fick en. Så här. This is my plan. Ja, men glid inte sådant. Du är så hal. Din lilla Mario. Din lilla... Du missade den! Du får skita den där! Nej! Okej. Nej, kolla här. Dukes, nej, det glider! Ja, men det glider ju hela tiden! Det är jobbigt, jag vet inte så halt på den här banan. Nu, kör! Ta den! Du är sämst, eller du är bäst! Ta den! Oh, den smög runt hörnet där! Kom igen nu då. Ja, kör den där. Nej, vad fan gör jag? Vad fan, jag glömde helt av! Jag skulle inte vara för den kallad, jag skulle vara för... En fortfarande. Kör! Ja, du sätter inte honom! Nej, jag vet, jag försöker mitt bästa. Yes, jag har en. Vad säger du nu då? Vad säger ni nu då? Okej, du har en, Oh my god, this is the best. Nej, vad gör jag? Nej, vad gjorde du? Jag hoppade över. Men jag fick i alla fall en poäng. Då skriver vi 30 poäng. Nej! Samma taktik som den där jävla dåren, fast bra. Vadå fast bra? Min var ju jättebra att det gick dåligt. Ja, exakt. Där kommer du runt hörnet. Ja, den är dig på en hack i häl alltså. Snyggt. Jäklar, nu fick du massa distans där från den. Du glömde en röd coin. Ja, men jag skiter den. Det är inte den jag satsar på. Oh, men vad händer nu då? Undrar vart den kommer. Nu vet du du har ingen aning om vart den kommer ifrån nu. Nu måste du klara det. Vet du vart resten är eller? Jag vet vad resten är. Jag kör taktik. Vart är den? Jag vet inte. Vart är den? Men det är lugnt, jag kör taktik. Wow. Snyggt. Va? Jag fattar inte vart vi är någonstans längre. Var är den? Nej! Där är den! Hinner du teleportera dig innan den kommer eller? Kom igen! Nej! Men jag fick ändå fem! Det var bra, det var jättebra var det. Okej, nästa bana är Lethal Sandland eller vad den heter. Okay. Sandy Shores. Sandy. Det här är en av mina hatbanor, om jag ska vara helt ärlig. Hatkärlek eller hatbanor? Nej, bara rent hat liksom. Från djupet av mitt hjärta hat. Då kör vi ju den här vägen då. Ja, den gamla dängan, ja. Exakt. Den har man ju kört. Menar jag. Det är det trädet. Ja. Du har ju första röda coinen där. Ja, men den är i vattnet. Ja, jag vet. Ja, du, alltså jag har... Aj. Nej, tog han din keps. Ja, fan! Nu gäller det. Nu gäller det att tajma det där, Maja. Vart är den? Nej! Fan! Okej, jag vet... Va? Va? Teleporterar tillbaka dig nu. Kan jag det? Ja. Har aldrig sett förut. Du tar alla GS här cheats va? Ja. Nej, men jag satte mig i, men jag fick inte ens den som var där. Nej, man måste ju ta skalet där. För att du kan inte simma så där, det kommer ta för lång tid. Ja. Om man inte har fått väldigt mycket distans från först. Bra, snyggt jobbat. Bara plocka en stjärna så där. Hade du inte fått den? Nej, inte det. Yeah, vann! Är det inte det? Nu? Ja, den kommer när du hoppar. Nej, han inte! Om jag hade kommit hit hade jag kunnat gjort jättesnabbt. Ja, men det är så snabbt går det inte. Nej!
Vad var du tänkte? Jag tänkte få lite distans här och sen bara springa runt och så bara wow och så skulle jag... Det var det jag tänkte också att jag hade kunnat göra, men du bevisar att den teorin var dålig. Ja, men... Ska du göra samma sak som jag? Nej. Ditt sätt var ju dåligt. Nej, det var jättebra. Oh, vilken route han tar. Oh, nej! Jag skulle bara hoppat över där så skulle jag vara död. Varför gjorde jag en sån jävla roll där? Jag har en plan. Och det är exakt samma plan som förra gången. Ja. Tror jag kommer fungera bättre. Ja, jag tror att det kommer fungera bättre den här gången faktiskt. För jag... Nej, nej. Wow! Nej! Yeah! Alltså, det går aldrig hunnit det. Det går inte. Nästa är tick-tack-klack. Nästa är tick-tack-klack. Okej, vart? Vart är den grejen alltså? Ja. Det här vet jag inte, men det sa du att du visste. Ja, ja just det, jag kanske vet. Ja. Men alla coins är ju på den där grejen va? Jag trodde du skulle dö. Jag bara, nej nu dör han. Nu är han död. Och bara, du alltså. Alltså, det där kommer ta så jäkla lång tid för att komma upp bara hit liksom. Den där felen kan du nog ha. Ja, där är nog. Ja, det. Ja. Klockan 12. Nej, klockan 2 var det faktiskt. Klockan 2. Oh. Oh. The strats. Nej! Jag glömde inte så upp till den. Ja, okej. Varje gång man dör innan man kommer dit så byts... turnen, men man förlorar inte en turn. Ja, det gör man väl. Det gör väl lite. Jo, det har vi ju kört med innan. Jag dog... Har vi va? Ja, jag dog ju någon gång innan. Ja, okej, vi kan köra på det sättet. För det betyder att du kommer dö. Ja, okej. Okay. det blir liksom... Det är bra. Om man dör innan man går... Jag tror inte den här första grejen här var någonting speciellt innan. Nähä, jag tror det var så här, vem som helst kunde komma upp dit så länge. Okej. Men det är bra faktiskt om vi kör på det. För att det kommer bli svårt för mig. För att jag gick ju inte, till och med inte ens in på rätt tidpunkt. Nej, men det här är pro-strats. Det är alltså problemet är ta sig upp liksom. Ja, men alla rörde ju på ett ställe. Ja, men vart är det stället tänker jag? I början. Där, nere. Ja. Så jag ska ta mig dit, okej. Okay. Dö inte. Vart är du? Jag ser ingenting! Du fick den. Åh, man såg ju ingenting och nu är jag död. Och sen bara... Nej! Fick det direkt! Det var ju till och med sämre än mig! Gud vad roligt! Efter klockan 12. Okay. Jag försökte göra lite snygga speedrun-grejer, men det gick ju inte. Skynda på! Men jag vill inte upp så! Men varför gör du så då? Har jag den? Jag har den här va? Ja. Yes! Den där, ni gör ni inte om med bakgrunden. Det där var nog fan frame perfect. Det här är frame perfection. Nej, sluta! Gå hem, Mario, och tänk över ditt liv. Har vi... Det är det han håller på. Nu ska vi till den här Rainbow Ride. Åh, oh, shit. Vet du vart den är? Jag vet inte var den är, men jag vet vad alla coins är. Nu ska vi se om jag klarar tricket. Det finns ett trick man kan göra. Man kommer upp dit jättelätt. Okej. Okay. Men det är hur svårt som helst. Nej. Det där är det första grejen. Du dör direkt. Det är din tur. Okay, men... Du vet inte ens var det är. Nej, jag vet inte ens vart den är. Okej, vi kanske ska kolla hur fan är först. Ska jag ta och testa igen? Ja, prova igen. Jag gör det. För att annars är det som inte så fort vi vet vad den är, då börjar jag matchen. Okej. Okay. Nej. Nej, okej. Okay. Inte den första polen där. Nej. Men den polen. Ah! Och den vill vi inte. Aj. Nej, inte den. Nej! Åh, snyggt. Ja, så där kommer jag också komma upp till skeppet om man vill. Men är du säker på att det inte är masten då? Ja, fan inte ens det, vänta. Kan vara det. Vi testar den här. Ja, jag testar den där först då. Jag vet inte hur högt man måste skjuta. Nej! Det var precis att du inte klarade det. Åh, men herre min Jesus. Nej. Inte ens om du går upp så där.
Nej. Jo! Oh! Oh no. Jag når inte. Kommer jag köra den riktiga vägen? Kommer du ta 100 år på dig att komma upp dit? Så nu kommer du upp dit kommer du fejla direkt. You know it! Tre timmar senare. Du måste röva här sista inre när. Ja, det här... Åh, nej! Du var så nära. Jag hade ingen Tesla Strat. Snyggt. Nej! Jag hade den ju där nästan. Men nu kommer du få se den här i alla fall. Igen. Kolla här nu. Just det. Nej! Oh. Nej! Oh. Oh. Nej! Okej, okay. du dog i alla fall fortare än vad jag gjorde. Ja just det, vi är ju faktiskt i den här tiden då man måste säga att man spelar på ett äkta Nintendo 64. Ja. Så vi kan säga att det här är ett äkta Nintendo 64. Ja, det är ju då att man måste göra den här challengen på ett äkta Nintendo 64. Jag vill säga. Inte nog med det här är egentligen svårare versionen också. För att i Sverige så hade vi PAL-versionen och den kör 25 bilder per sekund. Vilket är en sjättedel långsammare. Jag gjorde och du exakt gjorde samma sak igen. Dö inte nu! Oh! Men, det där ja. Var snyggt, det där var snyggt. Där! Här kommer den. Oj! Den var bra. Åh, den lade med den! Nej! Kom igen då! Åh, oh, den är här nu! Jo! Åh, oh, nej, vad gör du? Jag tar en coin! Han har tagit en coin! 2 coins! 3 coins! 4 coins! 5 coins! 5 coins! 6 coins! 7 coins! 8 coins! Sätt då! Vad är ens den här grejen? Den är där nere! Ja, du menar den? Ja, den där! Jag vet inte. Har jag redan tagit den? Nej, du har inte tagit den. Du kom ifrån den. Jag såg den aldrig. Fan, men den borde vara här för länge sedan. Men den kanske fastnar någonstans. Den kan väl inte fastna? Jo, den kan fastna på kanter ibland. What? Okej, vi går ner till stjärnan. Okej, jag hade kunnat ta den. Okej, du hade kunnat ta den nu. Så nu ska vi se om den kommer. Gå runt lite nu. Ska vi se om den kommer. Så någonstans här måste den ha fastnat. Nej! Nej, men det här får det räknas. Alltså, jag tror det i alla fall. Vi hade väl inte 0 i liv? Vi kan spela in 2 olika. Bra! Du klarade det. Alltså, tack så mycket! 8 och sen en stjärna. Så du fick 10 poäng där. Eller, ja, det var nära, men den fick dig. Fan, ja. Jag fick ju den där någonstans. Okej, jag fick kryss. Det betyder 50-11 det får jag in. Okej. Det här jag har förstört allting alltid annars. Nu ska jag klara det. Jag är bäst. Och ingen protest. Ha. Den här är svår. Åh, du klarar det. Ja! Nje! Shit, du har den bara. Nej. Jag gör samma sak som dig nu. Nej, vad hände där? Det var vinden! Det var vinden du förstörde för mig. Ah, nej. Det finns ett extra liv där. Det kan vi behöva. Hända... Nej. Nej, fan. Nej. Okej, men det är en bana kvar. Och det här, det är nu allesammans, alla som tittar, det är nu jag tar igen. Det här jag kommer få alla. Nej, jag kan inte ta igen förresten. Det är omöjligt. Men det här stoppar ner, ja. Okej. Okay. Ja, du. Vi vill göra det här då. Tänk bara, du kan ju inte ta alla de där inne som jag kommer inte då. Hinna ta den i hörnet där. Nej. Som närmast. Så jag tror jag måste köra det här hållet. Nej. Vart är den då? Nej! Oj.
Oj, vad svårt. Ja, det är fan svårt. Oh, här, och sen så ska man ta sig istället med igen. Ja, just det, vi har att man måste ta sig istället. Jag gjorde samma sak som du i alla fall. Ja, speedrun stress. Nej! Nej! Nej, det var det inte. Okej, så man kan ju ta fegisvägen och försöka ta den där andra. Ja. Men eftersom jag ändå kommer vinna så... så känns det att den inte dör den riktigt. Jag kör fram mot vägen så. Ja. Ja. Oj, oj, oj. Ska bli fart. Där är det, jag ser den. Åh! Den svänger upp här. Nej, nej, oh my god. Okej. Jag vill ta extra livet och nu är det kört. Du ska ta något du inte ens behöver göra. Och du dör redan. Oh. Nu, nej! Okej. Nu kommer den här uppe, så nu måste du planera. Jag har ingen plan. Jo, min plan är så här. Jag ser ingenting. Åh, du klarade det! Nej! 23 eller 13 poäng hade du. Och jag hade... Okej, så 13 inom parentes 23. Ja, och jag hade... 4 poäng. 4 allt man. Ja, jag fick 3 poäng på första och 1 på andra. Alltså jag var ju värdelös på det här. Det var min idé att vi skulle göra det. Ja, det vet inte jag som ville. Du bara hotade mig och grejer liksom. Så bara... Det var Green Demon Challenge. Så om ni gillar den här videon så tömma gärna upp den. Om ni gillar Martin Böhm så gå gärna in på hans kanal i beskrivningen. Och om ni gillar mig så... Ja, då slå en lång rak höger. Tack så jättemycket för att ni kollat. Vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.